Ibland kan det kännas konstigt att stå och bli uppskattad för saker som ligger väldigt långt tillbaka i tiden för mig. Jag menar, man kan ju upptäcka en sak på skiva, det kan jag också göra, som är inspelad på 30-talet eller 50-talet eller 70-talet, som jag inte har hört, och då är det ju nytt för mig. Men det kan kännas konstigt om man har gjort grejer för 30 år sedan och stå på scen, och för det är så jävla länge sen för mig, va? Strange business. Ja, vi tar en annan gammal slager här. Man vaknar varje morgon med en hemskhet i sitt bröst. Kan inte äta, dricker kaffe, åker buss till jobbet. Där är långa, trista timmar, meningslösa klyschor, ingen öppnar sig. Man stirrar bara tomt och pratar strunt och skrattar till, men man vänjer sig. Man vänjer sig. Och jobbet som man gör, det har man ingenting för. Det är någon annan som drar nytta av det. Ingen aning vem. Man bara flyttar sina papper, drar i sina spakar, hämtar sina pengar. Det känns dumt och idiotiskt, men man vänjer sig. Man vänjer sig. När man kommer hem på kvällen har man glömt att stänga fönstret. Det är sot och smuts på fönster, karmen av gaser i rum. Man har glömt att köpa mat, fast inte har man just någon matlust. Pressar i sig några backor, man vänjer sig. Man får vänja sig. Man tar magnesium mot huvudvärken, dåsar framför tvn. Grannen går på toaletten och det brusar i rören. Man är trött och går och lägger sig. Och grannen grälar med sin fru. Trafiken är oändlig, det är omöjligt att sova, men man vänjer sig. Man måste vänja sig. Lakanen snor sig och blir fuktiga av svett, och nattens timmar är som gummiband i väntan på glömskans sömn. Så ringer väckarklockan. Herre jävlar denna pina. Man orkar inte tvätta sig, dricker kallat kaffe från igår. Och ute är det kallt och mörkt och ruggigt och dimma, men man vänjer sig. Man vänjer sig. Så blir det fredag alla fall, man super lite håglöst, och på lördagen går man ut i parken, unnar sig en pizza, och på kvällen kommer gråten. Det är skönt att våga bli förtvivlad, känna sig verklig. Man köper lite porr i en tidningsautomat och går hem och onanerar. Det är outsägligt torftigt, men man vänjer sig. Man får lov att vänja sig. Tack!
Tack så mycket. Jag undrar om det är lika bra att vi byter plats. Ni hoppar upp på scenen och jag står och lyssnar. Jag tror det skulle bli bättre.